Då är ni välkomna till ett nytt fredagssoffan. Jag heter Janne Persson och jobbar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet i Borås. Och jag är värd för det här fredagssoffan den 24 januari då 2014. Och jag säger välkommen även till Anders Holmberg som är enhetschef på Brygghuset. Välkommen Anders. Tack så mycket. Du Anders, det här med Brygghuset, ja det låter nästan som Fryshuset. Är det lite liknande verksamhet som du har där nere eller? Ja, Brygghus, kanske. Nu jobbar med ungdomar också, Fryshuset. Ja. Brygghuset, det ligger på Bryggargatan, så det var lätt att döpa det till Brygghuset, eller? Ja, det tog sin tid, men jo, men nu har vi vårat. Det verkte fram. Ja, faktiskt. Ja. Du, ja, vad är uppdraget som ni har där nere på Brygghuset? Vad gör ni där nere? Alltså det, jag tycker att det är kul att koppla till den här vision 2025. Mm. Att till de två första målområdena, dels att jobba med att skapa en mötesplats och att vara med och ta ansvar för barn och ungas levnadsvillkor. Ja, och du säger unga, det är en verksamhet för ungdomar. När är man ungdom eller vad har du för åldrar på gängen som är där nere? Våran nedre gräns är 16 år. Mm. Men sen skulle det vara en gräns på 24 år och sen pratar vi om 29 år. Men alltså, vi tänker oss så här, ungdom är du faktiskt fram till du 18 år. Sen går du in i vuxenvärlden, du blir myndig. Och vi tänker oss att hela våran tråd handlar om att få unga in i vuxenlivet. Och därför så tror vi att en av de största framgångsfaktorerna till att man faktiskt går in i vuxenlivet, det är att få möta vuxna. Mm. Så därför har vi sopat bort den där övre gränsen och uppmuntrar vuxna människor att vara nere hos oss också. Ja, och vuxna då är de under 24, men om man är uppåt. Alltså okay. Jag vill att även du ska få vara där. Okej, ja, så möter man de yngre där då, ja. Ja. Ja, alltså det är olika möten och sånt där. Men jag ser ju det att alla de här olika trivs ju att få de här mötena över generationsgränser. Absolut, jag tror det är jätteviktigt. Vad har ni för öppettidigt då? Oj, vi har väldigt mycket öppettider. 6 dagar i veckan har vi öppet och vi öppnar 8 på morgonen. Så liksom dagtid är ju väldigt mycket mötesverksamhet. Men sen har vi öppet på kvällar fram till 9. Och torsdag är speciellt, då har vi vår riktiga öppettid upp till 11. Okay. Som igår kväll så hade vi backstage till exempel. Ja, vad har ni för aktivitet? Berätta om aktiviteterna. Jag säger vad vi inte har. Tänker jag. Backstage, vad var detta nu då? Alltså backstage är en kille som heter Jan Koba som tillsammans med några arrangerar ett sätt för unga människor att komma upp på scen och spela. Ett väldigt enkelt koncept tycker jag. Genialt. Man har några olika artister och de här människorna, man tar några artister samtidigt och det är de själva sen som är med och driver in publik. Så att det blir ju väldigt, väldigt spännande möten här för att helt olika målgrupper kan mötas. Har ni en sån här längre plan för vårens aktiviteter och så här? Ja, det är det som är intressant tänker jag. Att, egentligen ska jag vilja prata om det här andra året, att vårt indikator, det uppdrag vi hade, är Brygghuset fullt ut. Och det skulle innebära att 75 arrangemang, då ansåg vi liksom under första året att då skulle vi verkligen ha börjat öppnat upp ordentligt det här Brygghuset. Och när vi tittade sen nu, när december var slut, då hade vi gjort 130 arrangemang. Oh. Och det, alltså för oss är ju det, ett arrangemang är ju bara själva den där lilla biten du ser av allt arbete som ligger bakom. Så att vi ser ju att arrangemangen är det som vi verkligen jobbar med, att hjälpa unga människor att förverkliga, att man kommer med olika idéer och kan göra det nere i Brygghuset. Ja, det är mycket ungdomarna som är med och planerar det. Gör det. Det är de som gör det. Ja, okay. Och att är de där nere så får de nya idéer vad man kan göra. Alltså det är ju allt ifrån vi har haft symaskinslan, vi har liksom konserter, vi har haft en stor gatufestival. Alltså dimensionerna, vi sätter inte några gränser på om det ska vara speciellt stort eller inte, utan det ska vara ett sätt för människor att komma dit och arrangera. Mm. Men av det finns någon ju för någon är liksom vår definition. Sen har du vissa ekonomiska ramar naturligtvis för vad som kan genomföras och så här. Eller?
Egentligen inte. Alltså, vi har våran budget för personal och lokaler. Och vi har en hel del teknik som vi har köpt in och olika bitar som gör att det här står vi för. Och sen är det faktiskt de människor som kommer dit. Det ska vara öppet för alla människor. Det ska vara möjligt för alla att vara med och arrangera saker. Mm. Så, spännande idé. Ja. Väldigt trevligt. Och sen hade vi, Göran och jag, vi läser ju gammelmedia som vi kallar det då också ibland. Ja. Vanlig tidning då, va? Och då stod det ju om det här med sommarskolan. Ja. Det var väl en väldigt bra grej också. Då. Ungdomarna gick vidare med stärkt självförtroende och självbild. Och vi fick ju uppdraget efter skolan hade stängt. Och då hade vi samarbete med lite med bland annat ett läxföretag. Och, det var ett otroligt arbete av unga på olika sätt som fick dit människor som saknade ett eller två betyg för att komma in i gymnasiet. Och de var det från 8 till 4 under en hel månad. Och till slut blev det 27 stycken som vi lyckades liksom någonstans hjälpa in. Ja, det är lysande. Ja, faktiskt. Du, ja, ni samarbetar en del med olika förvaltningar i Borås stad. Så att det blir en liten samlingsplats där och ni kan utveckla saker tillsammans där. Ja, men så är det. Det är förutsättningar för hela brygghuset är att vi samarbetar. Och det är inte bara med förvaltningar utan det är med organisationer, föreningar, näringsliv. Alltså, vi vill ju ha en bredd på det om det verkligen ska bli en mötesplats. Du har ju fantastiskt fina lokaler. Jag har för mig, det var nästan biosittning på något ställe. Eller? Ja, vi har en studio 14. Visa lite bio och ha lite föreläsningar och så här då. Ja. Väldigt trevlig miljö som man kan ta sin arbetsplatsträff nere hos er då. Ja visst, alltså det är ju det jag tycker är intressant. Ja, det är ju kul. Och det är det jag vill. Liksom. Och det är ju också spännande när många olika träffas där på möten under dagen. Och, så har vi vårt trevliga kooperativ, sociala företagande där nere. Ja, så fikat kan man lösa också. Ja. Ja, det är ju lysande. Vi vill ju hitta de där vinna-vinna situationerna och det är klart att de får komma ner och ha sina möten och så vill vi gärna att de i så fall beställer från vårt café. Och så. Ja, just det. Vem är det man ringer till då? Har du något telefonnummer direkt in där? Man får söka på brygghuset. Ja, brygghuset och så finns det något 35. Jag kan ju inte telefonnummer. Nej, men vi säger att man söker på brygghuset helt enkelt. Man. Ja. Eller också ringer man direkt till dig. Kan man göra också. Men gå in på hemsidan så har vi alla telefonnummer. Ja, just det. Och nu har du fått lite mer att göra här nu när du har fått en hel skatehall. Vad ska du med den till? Vill jag säga? Men, hur fungerar det här då? Ja, men det är det som är intressant tycker jag. Vi har en mötesplats för arrangemang och kultur och liknande och sådana här bitar. Och så har vi nu en annan mötesplats. Alltså för helt andra målgrupper kan jag tycka. Och det här är spännande att få gifta ihop. Ja. Men framförallt skatehallen är ett ställe som alltså för de här extrema sporterna. Men är det bara för skating? Nej, eller du kan ha massa andra. BMX och här har du liksom. Okay. Och det som är intressant nu är det samarbetet vi har tillsammans med servicekontor och tekniska kontoret. Där vi nu till våren bygger den här parkourparken som kommer ligga utanför Lundbyhallen. Okay. Så hela området här är vi på väg att vilja kalla för Lundby Park. Det är lite internationellt. Ja. Du, det här, vad säger du? Parkour? Ja. Park? Vad är det för någonting? Parkour är ju sånt här för de här utövarna utav det stadsmiljö. Att man använder sin kropp och man använder naturliga hinder. Okay. Och här ska vi bygga upp en väldigt spännande parkourpark. Och då är det samarbete med andra förvaltningar igen. Tillsammans är vi oslagbara. Ja. Det är tre föreningar och det är, för oss är det den här biten som är den är liksom drivande hos oss. Samarbete lönar sig. Ja det är bra. Ja. Det är rätt. Det är helt rätt, Anders. Ja. Och det är först när vi förstår att vi kan samarbeta och vi blir så mycket starkare när vi samarbetar. Som ja, verkligen. Det är fantastiskt. Ja. Kul, vi skulle kunna sitta här hela dagen men... Vi får ju försöka hålla oss till de här 8 minuterna. Nu är det 9 minuter och vi tittar på vår lilla klocka där. Det är 10 grader minus ute. Det är kallt som skam. Hur är det helgen här nu då? Du är nere på brygghuset naturligtvis. Ja. Vad har ni för aktiviteter i helgen? På lördag kommer det vara ett jättespännande arrangemang tycker jag. Det är dels verkar bli en jättestor loppmarknad. Sen och det börjar 11:00. Sen kommer det vara artister samtidigt så att du kan lyssna på musik där nere
Och sen har jag förstått att det är något politiskt parti som också har årsmöte samtidigt. Ja, det är lysande. Allt är på roliga möten. Ja. Vad bra. Jag säger som så. Jag säger tack till dig. Jättekul att du tog dig tid att komma hit. Och till tittarna så säger jag att vi ses nästa fredag.